Daniel och Sandra, vi står här vid ert hus, bara några hundra meter från där branden startade. Vi hör helikoptrarna susa över oss. Hur har ni upplevt de här dagarna, Sandra? Kaotiskt kan man väl säga. Och ja, jag vet inte hur man ska förklara, men ja. Har ni kunnat vara här i huset hela tiden? Ja, vi har kunnat varit här fram tills i morse när det började vid 2-3 tiden verkligen att trycka in rök i huset. Sen fick vi åka härifrån för att det gick inte att vara i huset. Ja, alltså direkt när man kommer in här så slås man ju av en röklukt. Eller, ja, det luktar ordentligt. Mycket, mycket mer än vad det gör utomhus är det. Och det är ännu värre på övervåningen tyvärr. Men vi har haft alla ventilationer och allting stängt. Men det har inte hjälpt på grund av att det har tryckt på så mycket som det gjorde i natt. Om oss så. Hur är det med kläderna? Alltså? Alla kläder och allt tyg luktar ju riktigt, riktigt illa. Gör det. Vad var det som hände där? Röken kom in, hur upplevde ni det? Det var obehagligt och det började liksom bli svårt att andas. Så då var det bara att ta sitt pick och pack och åka liksom. Kände ni er oroliga för hälsan så, eller var det praktiskt rent? Alltså jag tycker väl lite så, eftersom att man reagerar ganska fort. Jag hostar fortfarande och jag hostar otroligt mycket natt. Det är ju en hel del skog här mellan er och det här brandområdet. Har ni varit oroliga? Ja, det kan jag väl säga, för det är inte, ja, vi ligger precis i skogen och ja, det är ju typ 250 meter från där fältet verkligen brann ordentligt. Och det är ju liksom ett kalhygge och det kan ju brinna i stubbar. Det är ju alla medvetna om, som kan fyra upp när som helst. Så att, nej, det känns inte särskilt tryggt att göra det. Precis bakom er så har vi ju den väg som räddningstjänsten använder mycket. Hur ser det ut här nu de här dagarna? Ja, de kör väl skyttetrafik ungefär. Jag är så imponerad att det är ännu inte någon som har behövt backa överhuvudtaget, utan att de lyckas liksom parera så att de kan köra fram och tillbaka. Men nej, det är kör brandbilar, militärbilar och allt möjligt. Hur känns det när man ser sånt precis här några meter utanför gården? Alltså jag skulle väl säga att det känns ganska tryggt ändå, för vi vet ju att de är här och övervakar och det är de som kan det här bäst. Så att ja, det är, man får ju lämna det där med sitt hem i deras händer helt enkelt. Det är inte mycket mer än så. Det är de som är experter. Så att... Men huset närmast där branden startar, hur ser man på en sån sak i en sån här stor händelse? Ja, när jag kom hit igår så, då när jag var borta och pratade och sen kom tillbaka, då började det liksom falla in liksom att det är jäkligt nära. Så att det kändes tungt att gå tillbaka till huset. Vad kommer ni göra här nu de närmsta timmarna, närmsta dagarna? Hur ser ni på fortsatta varandet här precis i närheten av branden? Nu ska vi väl vänta ett tag till och sen ska vi väl försöka tvätta de kläder som har blivit rökskadade nu. Och sen får vi se hur det artar sig där. Se vad som går att rädda och vad som inte går, om möblerna som är inne. För det är ändå så pass mycket rök som vi inte får ut just nu.